sitter man i bilen på väg ut till Sandöbrygga. Tja. Lillebrorsan. Oj. Freddy bro. Men. Hej, hej. Laddat med lite kolmibröd. Kolmibröd som är en engångsgrill och sen ketchup. Kan man hoppa där? Sandöbrygga. Vi är på Sandöbrygga. Klockan är 10:19. Lite mulet. Lite duggregn i luften. And here's the boat! Kortare mig själv. Ja. Är det bara de här? Stora? Det är dags för sjösättning. Denna fina båt. Ja! Yeah. Hur känns vattnet? Lite svenskt vatten. Svenskt vatten. Frågan är om man blir blöt direkt man sätter sig. Åh. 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 Fuck. Ja, det är en chansning, känner jag. Va? Det är lite av en chansning. Så fort man rör sig blir man blöt. Det är mer som en sån madrass liksom. Typ. Än en gummibåt. Shit. Det var inte riktigt proportionerat jag hade tänkt mig. Fucka. Fucka. De har kommit en bit vägen i alla fall. Precis på väg att lämna Sanda. Jag är lite orolig att den kommer ta in vatten, att den blir ganska liten. Hittills är det rätt lugnt och skönt i alla fall. Det duggar lite lätt. Ganska fint i alla fall. Där ute brukar fina sfärerna gå. Det har blåst på ett tag nu, men nu börjar det faktiskt, kanske för att det är en liten, att det är en liten vik här, men nu är det lite lugnare ett tag i alla fall. Så nu är man lite mer chillro. Nu är det faktiskt typ vindstilla på vattnet. Ja, det är skönt. Nu sitter jag här på någonstans på Värmdö. Precis tänd på grillen. Jäkligt skönt. Man är blöt om hela underkroppen, alltså undersidan. Sen baksidan av kroppen. Ryggen, rumpan, benen, låren, blött. Händerna, armarna. Jag har tagit en hel del stryk. Så nu börjar lite värme här, och så känns det rätt så bra nu. Det börjar ta sig.
Jag vet inte riktigt hur långt mer jag ska köra sen. Någonstans måste jag ta mig i alla fall härifrån. Men det har gått bra. I alla fall. Jag har det. Här har vi en brasa. En brasa ska jag säga, det är en engångsgrill. Som kan göra så en brasa sen eventuellt. Det finns inte så mycket ved sånt. Nu har äntligen solen tittat fram. Det är rätt mycket vågor att se, men... Lite utmaning. Lite action. Ett varv runt. Ja, nu är jag mitt på väg ut här över till från Torsby. Ja, från Vemdesidan helt enkelt, Torsby. Rakt över Torsbyfjärden till Aspvik brygga. Det är min destination just nu. Lite risky. Skvätter in vatten liksom, varje liksom, våg som kommer. Så här vid ryggen. Så det blir liksom pool i botten av båten. Fin dag, fint väder. Det är bättre i alla fall. Regnade i morse. Så var man inte lika pepp. Men... Välkommen! Välkommen i mål! Tack! Välkommen till Aspvik! Aspvik?
He did it! Sand a brigger to Aspik's brigger. Amazing. Hejdå. Hejdå.